أبو هريرة رضي الله عنه صا أت بروفيتن عليه الصلاة والسلام صا أت الله إجنة كمرت هيا أن بشون إني بور صح نقول إني جنة وسن هير الله نم إني بور صو بشون أن فروغار يا الله هفور يا دانا بلاني ودو سو سير هان På grund av att dina barn bad om förlåtelse för dig. Subhanallah. På grund av att dina barn gjorde dua för dig. Och det här visar på vikten av att göra dua för ens föräldrar. Hela tiden. Levande som döda. Hela tiden. Att göra dua för sina föräldrar. Vi är ju ålagda med birr al-walidain. Att vara goda mot våra föräldrar. I livet och efter livet. Det är inte så att de dör och kallas till slut. Nej. Efter att de har dött, gör dua för dem. I sujud, efter tashahud. Allahumma förlåt mina föräldrar. Allahumma ge dem jannah. Allah förenar oss i jannah och så vidare. Subhanallah. Din dua kanske är en orsak till den här medlingen. Att Allah kommer att höja deras nivåer i jannah. Förlåta dem i graven. Förlåta dem på domedagen. Öka deras belöning. Mashallah. Alhamdulillah. Väldigt vacker. Fin religion, mashallah.